är det du och jag nu, frågar jag. Vi som är så olika sort. Vad rör sig i ditt hjärta, hur går vinden idag? Jag bad dig om en lägesrapport. Du sa, vill du se? Är du säker på det? Vill du verkligen ha hela bilden? Norra kvarken nordväst, 1-5. Ikväll ökande nord och lokal sjöbris. Ålands hav omkring nord, inatt växlande, långsamt avtagande och mest god sikt. Bottenviken nordost, ruttnande is, strängar av drivis och isbumlingar. Södra Östersjön ost, tidigt kuling 12, inatt avtagande och växlande och god sikt. Nordost 1-6. Tidigt regn eller skurar med måttlig sikt. Tyska bukten nordost 2-7. Under morgonen dimma på flera håll. Fiskebankarna nord, fram på dagen nordost, inatt vridande till sydväst. Växlande ö, avtagande, växlande ökande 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 avtagande, växlande, ökande, avtagande.